Men jag ska börja att prata om att bemöta barn och samtala med barn i kris och utsatta situationer. Innan jag började jobba på VKV, där jag har jobbat i cirka fyra år, fyra och ett halvt till och med snart, så arbetade jag inom en specialistverksamhet som heter Utväg Skaraborg. Vi satt i Skövde och hade då hela Skaraborg som upptagningsområde. Men Utväg är en verksamhet som då enbart arbetar med den här problematiken våld i nära relationer ur ett helhetsperspektiv som är så viktigt. Alltså stöd och behandling, både individuellt och grupp, till de som blir utsatta för våld, de vuxna och barnen, men också till de som utövar våldet. Vilket är oerhört viktigt i det här arbetet. Eh, och sen var jag då ansvarig för barn och föräldraverksamheten på utväg och hade framförallt enskilda eh, samtal, kris och stödsamtal och också andra familjeterapeutiska interventioner till eh, framförallt mamma och barn efter det att våldet hade upphört. Det är den här erfarenheten och barnens berättelser som jag försöker att ta med mig och förmedla deras röster till er idag. Jag tänkte börja med att ni skulle få ta del och lyssna till några berättelser från de barn som jag träffade på Utväg. Nu är det andra barn som läser upp det här, men det är absolut autentiska berättelser. Och det är barn som har levt just i de här utsatta situationerna. När mamma skulle säga godnatt en pappa efter och följde ner mamma ner för trappan. Hon såg dödlig och, så död och blodig från mamma. Jag ville ringa polisen, men jag fick inte för mamma. Det här speglar väldigt väl, tänker jag, barns resurser. Att barn vill agera i, i de här situationerna. Men att det många gånger är så att det är de vuxna som hindrar barnen från att agera och berätta. Det känns som att man går sönder inuti. Eller att man får ont i magen. Det är egentligen konstigt att vi har överlevt, mamma och jag. Han är ju så mycket mot oss så vi borde egentligen vara döda. Många gånger så handlar det om liv och död för de här barnen. Det är också en otrolig rädsla för att mamma ska dö. Jag tog med mig min lillebror ut och tittade på djuren. Och när jag gick in så låg mamma så konstigt i trappan. Det var blod i ansiktet. Och sen när jag gick in igen så låg hon i köket. Jag vet inte om hon levde eller om hon var död. Nu ska gärna komma hem igen och jag är jätterädd. Det kan det bli så här igen, och tänk om jag samma sak med mig. Det kan inte så mycket utan att jag Det här var Stina. Hon var 11 år. Och för hennes del så levde hon kvar i det här latenta våldet i rädsla för att det skulle hända igen eftersom stypappa avtjänat ett ettårigt fängelsestraff för, att, för mordförsök. Vilket man tycker, ett år är ingenting. Men han fick behandling inom kriminalvården, mamma och barn inom utväg. och Då föreslog de att de skulle försöka leva tillsammans igen när han kom ut från fängelset. Så att Det här blev ju en otrolig rädsla. Och det här tänker man inte på. De vuxna vet kanske vad de gör sig in i på något sätt. Men för barnen, hur blir det att ständigt leva med, kan det här hända igen? Den sista pojken vi ska lyssna på är en pojke som jag träffade under ganska lång tid. Och han, den här händelsen som han minns så tydligt och så klart, det var när han var tre år gammal. De tillhörde Jehovas vittnen och det här innebar väldigt långa, ansträngande möten ganska ofta i veckan. Där barnen då förväntas sitta stilla och lyssna i flera timmar. Och Alla vi som har eller haft en treåring vet att det är inte är så friskt om en treåring sitter stilla så länge. Men här händer det saker. Om jag minns? O oh, ja. Han tog med mig in på toaletten. Sen slog han mig. Ibland tog han av kläderna och slog. Mamma visste om. Han tvingade henne att också. Han slog för att jag inte kunde sitta stilla på möten. Han slog för att jag inte kunde sitta stilla på möten, tre år gammal. och Mamma visste om, hon slog också. och Det här är också någonting som jag har pratat väldigt mycket med mammor om. och Det här stämde mycket väl och stämmer med andra mammor också. Och Där berättar mammorna att ja, jag slog jag också för att då blev det inte lika hårt. Så att det här är en verklighet som barn lever i eh, och det är därför vi också ska ha det här projektet. Att se och synliggöra de barn eh, som upplever och utsätts för våld. Det de här barnen också har gemensamt, det är det de har förmedlat till mig med, och så många fler barn, det är att ingen vuxen pratade med dem när de kom ut till, till, om vi kallar det för brottsplatsen, där våldet hade inträffat. Ingen pratade med mig, Karina. Varför fick inte jag berätta? Och Varför var det ingen som frågade? Och det är också det jag vill förmedla lite grann idag. Vi kan mycket väl prata med barnen i akuta situationer, men det finns vissa saker som vi ska tänka på. Vilket förhoppningsvis blir lite tydligare här idag. Vi måste fånga upp de barn som lever bakom, kan man säga lite slarvigt. De vuxna patienter, klienter som vi möter i våra professionella sammanhang. De vuxna patienter, klienter som då har levt eller lever på något sätt med erfarenhet av våld. Och att ställa frågor till de vuxna om det finns barn hemma, det är en självklarhet. Därför att se den ena föräldern bli utsatt av våld, för våld av den andra föräldern, föräldern ger oerhört starka konsekvenser och reaktioner hos barnen. Eh, och det här är något som jag tror att vi får ta till oss. Vi måste uppmärksamma de här barnen bakom de vuxna. Även om vi inte direkt möter barnen så är det barn som far väldigt illa i de här situationerna. Så att ställa frågan är det första och självklara som vi ska göra. Det är det bästa sättet att fånga upp barn som upplevt bevittnat våld, men också barn som varit utsatta själva för våld och övergrepp. För precis som vi pratade om på förmiddagen idag så är den största risken för att barn ska utsättas för fysisk våld, men också övergrepp, det är om det förekommer våld mellan de vuxna hemma. Så att det här är en kunskap vi, vi, vi har via forskning, men också som en egen erfarenhet bekräftar. Så att det är det bästa sättet att fånga upp dessa barn. Och att växa upp i en familj där det förekommer våld, det ger väldigt starka konsekvenser för barn. Och Många gånger så är det lika starka konsekvenser att bevittna uppleva våld som att utsättas själv för våld och övergrepp. De här barnen som upplever våld mellan de vuxna i familjen de utsätts för ett otroligt starkt psykiskt våld. Och det barnen lär sig jättesnabbt är att det här pratar man inte om. Det blir som en familjehemlighet. Man pratar inte om våldet som sker hemma. Man lär sig det väldigt snabbt. Många barn som jag har träffat blir hotade också till tystnad. Man får höra att, jag berättar du så hamnar pappa i fängelse. Berättar du får du inte träffa mamma mer. Berättar du får du bo i en annan familj. För barnen handlar det här om liv och död. Om man har en enorm rädsla för att bli övergiven. Om mamma ska dö, vad händer då med mig? Vart ska jag ta vägen? Så en stor rädsla för att bli övergiven. Och det här lever barnen med 24 timmar om dygnet. Det latenta våldet finns alltid där. Den psykiska pressen barnen går i är enormt eh, påfrestande för barnets psykiska och fysiska hälsa. Barnen tar ett ansvar, det vet vi. Ett, också ett känslomässigt ansvar. Men ett otroligt stort ansvar för det som händer hemma. Och barn är specialister på att ta på sig skulden. Eh, och Det finns mycket skam i detta. Skammen bidrar också till den tystnad som, som förekommer hemma. De flesta av de här barnen har symptom på PTSD, posttraumatisk stress disorder, som är en allvarlig psykiatrisk diagnos. Och de här symptomen liknar faktiskt de kriterier som gäller för att få den här diagnosen. Många barn får också diagnosen fullt ut. Så att det ger allvarliga konsekvenser för barnen att växa upp med våld. Barn och unga som upplever svåra händelser eller varit utsatta för långvarig stress, de reagerar på olika sätt inför det våld de utsatts för. Och Hur de reagerar det beror på olika saker. Det beror på barnets personlighet. Alltså vi föds med olika temperament och känslighet. Vi är rustade på lite olika sätt. Det bidrar till också hur barnen reagerar. Utvecklingsnivå, var befinner sig barnet utvecklingsmässigt? Ålder spelar in här naturligtvis. Är det ett litet barn som inte har den verbal eller fysiska förmågan att, att reagera i en våldssituation? Eller är barnet lite äldre? Det handlar också om hur länge barnet har levt med våldet. Hur omfattande har det varit? Men det handlar också om hur barnet tolkar sin egen roll i sammanhanget. Många barn tar på sig skulden. Men för några barn så kan de också se sin roll att det här är inte mitt fel. Det är inte jag som bär skulden för detta. Eh, många barn kan se sig som agerande varelser i de här situationerna och tycka att man har gjort bra saker. Andra barn gör inte det. Och det är klart att det här har betydelse. Men det viktigaste för barn i utsatta situationer, hur de reagerar, det är tillgången till andra viktiga vuxna personer. Personer som finns i barnets närhet, som kan göra det här begripligt på något sätt. Som kan också se barnen i de här sammanhangen. Där också barn som lever i utsatta situationer kan hämta tröst och omsorg. Andra viktiga vuxna. Det kan vara en lärare, det kan vara en granne, det kan vara en mormor, det kan vara en kompis, mamma. Det är bland det viktigaste för barnen som en skyddsfaktor. Barn som lever i de här utsatta situationerna. Barn har också olika strategier i, det akuta, i den akuta våldshändelsen. Barn reagerar där också på olika sätt. Är barnen lite större så är det ganska vanligt att de ingriper. Att de försöker att skydda mamma, om det nu hon som är våldsutsatt. Gå emellan, slå på den som utövar våldet eller försöker att dra undan den personen. Och det är klart att det är de här barnen också som löper störst risk att utsättas själva för det fysiska våldet. Men barn reagerar också på så sätt att de indirekt ingriper. Ni vet det här att avleda uppmärksamhet. Att, mer, att det ska bli fokus på dem, på barnen. Och jag, har, jag vill berätta om en liten tjej som, som jag träffade. Hon var bara fem år gammal. Hon levde med, med hade, hade levt med pappas våld mot mamma. Och Hon var så stolt. Det här var en liten tjej som tyckte att hon, hon var smart, vilket hon var också, eh, och agerade i de här situationerna. Det var också en del alkohol med i den här bilden i den familjen. Men hon hade en smart, som hon sa, strategi. Och det var, Hon visste att mamma tyckte om musik och då började mamma dansa och pappa tyckte om att se mamma dansa. Så vad tror ni hon gjorde när hon började känna att det började att likna någonting åt att det skulle bli en våldssituation? Jo, hon sprang fram till radion och satte på musik. Fem år gammal. Och Mamma började lyssna på musiken och började dansa lite. och Pappa tyckte det var väldigt roligt att se mamma dansa. Så att många gånger så förhindrade hon att en våldssituation skulle uppstå. Så barn är smarta, så små de är. De flesta barn har som strategi att springa därifrån. Att springa och gömma sig, springa ut, ta sig ifrån våldssituationen. Det visar forskningen att det är det vanligaste att barn gör. Och det är också de barnen som vi kan hitta under sängen, i garderoben, inlåst på toaletten när vi kommer i en akut våldssituation ut på plats. Men barn behöver skydd det kan vi vara överens om, det är det viktigaste för barn, att de får skydd och att våldet upphör och också skydd från att nytt våld ska uppkomma. Men barn behöver också avlastas ansvar, för barn tar ansvar för sina föräldrar. Och att få höra som barnen, med mamma och pappa får också hjälp och stöd. Det är väldigt ansvarsbefriande för barnen. och också Som behandlare så får man också en bättre kontakt och en tillgänglighet till barnet om barnet vet att mamma och pappa också får stöd och hjälp. Men barn behöver trygga vuxna relationer. Barn behöver vuxna som agerar och som ser. Vilket vi alla här idag ska göra, tänker jag. Det är ett vuxet ansvar. och Barnet behöver också få eget stöd. Barn behöver eh, själva få sätta ord på det som de har varit med om. Utsatta barn lever oftast ska jag säga, i en oförutsägbar livssituation. Och En strategi som barn har det är att skaffa sig kontroll. Och Kontroll ersätter tillit och trygghet. Barn som lever i utsatta situationer reagerar också mycket starkare än andra barn när de känner sig otrygga. Därför är det otroligt viktigt att vi pratar med barnen. Att vi är trygga och lugna då vi samtalar med barnen. Det måste bli begripligt för barnen. Vart ska vi åka? Till vem ska vi åka? Varför ska vi åka dit? Det måste också bli förutsägbart. Vad kommer att hända? Vad händer med pappa? Var tar polisen pappa någonstans? Varför gör de det? Vad händer med mig och mamma? Och vad kommer att hända sen? En tydlighet också, öppenhet. Att vara tydlig med att informera vad som händer sen. Men också att inte lova någonting som man inte kan hålla för ett barn. Man säger det man vet kommer hända. Och det andra informerar man barnet om att det berättar jag när jag vet. Men också det här att bekräfta och benämna för barnen. Att bekräfta barnets känslomässiga uttryck när ni träffar barnet. Jag ser att du är ledsen. Det har hänt något jättejobbigt här och jag förstår att du blir rädd. Det är också någonting som är jätteviktigt. Bekräfta, benämn det som har skett, det som händer i rummet, i samtalet med barnet. Det här gör trygghet, begriplighet, förutsägbarhet, tydlighet. Det innebär att barnet får kontroll, och kontroll för barnen är lika med trygghet. Trygghet är ju vårt mest grundläggande utvecklingsbehov. Men grunden för att känna sig trygg har ju skadats och allvarligt äventyras hos traumatiska barn, traumatiserade barn. Och Det är barn som kan ständigt befinna sig i ständig larmberedskap. Så trygghet är otroligt viktigt för dessa barn. Och Att känna sig trygg, det är en grundläggande mänsklighet. Barn ska också känna sig trygga. Men traumatiserade barn gör inte det. Därför blir trygghet så otroligt viktigt för barnen när ni möter dem i akuta situationer. Och när man samtalar med barn så måste man utstråla trygghet och lugn. Och det kan man göra med att man informerar barnet, som jag sa, så att barnet får kontroll. Barn måste få känna sig delaktiga i beslut som berör dem. Att inte beslut tas via deras huvud. Att de helt plötsligt sitter i en bil och inte vet vart man ska ta vägen. Vad har hänt med pappa? Vad händer med oss? De måste få vara delaktiga i det som berör familjen och, och barnen. Information är jätteviktigt att ge barnen. Så mycket man kan. Sen är ju också bemötandet en viktig del tänker jag, i detta. Som jag sa, att utstråla trygghet och lugn. Att vara där barnet är och att känna in det barnet känner. Att sätta sig in i deras livssituation och det de har varit med om. Jag tänker, när man kommer ut på plats och träffar barn som har varit med om något jättejobbigt, och det är säkert inte första gången. Man kommer ut från social, socialtjänst eller polisen, möter det här barnet. Man har information att det är våld mot mamma. Man vet inget mer. Man ska och kan prata med barnen. Det som är viktigt är att göra barnen synliga. Fokus på barnen. Att man utifrån ålder och mognad naturligtvis om möjligt möter barnet enskilt. Eh, och att man där också sammanhangsmarkerar. Man talar om vem man är, man talar om var man kommer ifrån, varför man är där, varför barnet ska prata med just dig. Vad gör mamma där ute nu? Vad har hänt med pappa? Det här som jag nämnde tidigare. Att göra det begripligt att jag är här därför att det har hänt något jättejobbigt här idag som du har varit med om. och Jag jobbar med att hjälpa barn och familjer att må bättre. Så jag tänkte att jag skulle prata med dig och informera dig lite och berätta. Det är inte svårare än så. Benämn också det ni ser, barnets känslomässiga uttryck. Det kan vara ett barn som har gömt sig, som gråter. Det kan vara ett barn som skriker. Ni ser att barnet är jätterädd. Benämn den känslan i rummet. Bekräfta, det är så här. Barn ska inte behöva vara med om sådana här saker. Barn blir rädda när det har varit våldsamt hemma. Och Du har varit med om saker som har gjort att du har blivit skrämd. Jag ser på dig att du är rädd och ledsen. Bekräfta, benämna, validera. Det är så här det är. Jag har träffat många barn. Generalisera. Visa att ni har erfarenhet och har träffat barn. Men också att lyssna. Alltså lyssna på det barnet berättar, om det nu är ett barn som berättar. Det är inte alltid det är så. Men om ett barn vill berätta, lyssna på det. Uppmuntra att sätta ord på vad som har hänt till barn som har bevittnat upplevt våld som inte är målsägande. Uppmuntra till nicka, humma, upprepa och så vidare. Det barnet berättar fritt. Låt barnet berätta fritt. Informera barnet om viktiga fakta. Det är någonting som jag upprepar här. Det är så viktigt så att barnet får kontroll. Det ni vet. Besvara barnets frågor så långt som det är möjligt. Vet ni inte, så, så benämn det för barnen. Att just det här kan jag inte svara på. Ja, nu vet jag att polisen har tagit pappa till polisstationen, men mer vet jag inte. Men du kommer att få reda på det så fort jag vet det. Och sen att sammanfatta. Det här är det första kris och stödsamtalet man kan ha med barn på plats. Barn som har bevittnat öppet våld. Sammanfatta det ni har pratat om. Fråga barnet, har jag uppfattat rätt det du sa? det här? Och nu kommer det här att hända. Om möjligt barnet enskilt, det är inte alltid det går i sådana här situationer. Och Då får mamma vara med, eller något äldre syskon, eller hur det nu ser ut. Det bedömer ni på plats. Det är lite skillnad när barn är målsägande. När barn alltså är utsatta. Det, har, det finns en, en tydlig information om detta. Att barnet är utsatt själv för våld eller övergrepp. Eh, man kan prata med barn då också, när man kommer ut på plats. Och det är precis samma. Gör barnet synligt. Full fokus på barnet. Om möjligt enskilt utifrån ålder och mognad naturligtvis. En sammanhangsmarkering som är så viktig. Återigen, varför kommer du? Vem är du? Eh, och Vad kommer att hända sen? Nu sitter mamma där ute, nu ska vi prata här och jag ska prata med dig och berätta och informera. Eh, därför att det du har varit med om är jättejobbigt. Och jag arbetar med att hjälpa barn och familjer som har upplevt svåra saker. Eh, Benämn och bekräfta känslomässiga reaktioner. Absolut, det barnet berättar fritt. Att jag var så rädd eller ni ser att barnet är ledset. Eller vad som händer i rummet, lyft det. Jag ser att det här har varit jobbigt för dig. Och Barn ska inte behöva vara med om sådana här svåra saker. Du och din mamma och pappa behöver stöd och hjälp så att det blir bättre. När barnet är utsatt själv så är det minimal Uppmuntran till att berätta vidare. Självklart om barnet berättar fritt, att ni dokumenterar det. Men att inte ställa följdfrågor. Och att inte utforska eh, mer om vad som har hänt. Utan här kan man informera barnet. Jag hör att du vill berätta och jag hör att det har varit jättejobbigt. Men du kommer att få träffa en annan vuxen och berätta detta för honom eller henne. Det här är jätteviktigt. Men det ska inte hindra er från att se och synliggöra och göra det tydligt och begripligt för barnet. Men man ställer inte fel frågor, man undersöker inte och man frågar inte ut barnet. Men man kan informera barnet viktig fakta, vad som kommer att hända. Att nu så kommer vi att åka dit, du kommer att få prata med, med en annan vuxen person som, som pratar med barn och berättar. Mamma kommer att vara med. Pappa har polisen tagit med. och, och han, han finns där hos polisen nu. Det är det jag vet. så att säga. Men du kommer att få prata och berätta om det du har varit med om. Besvara barnets frågor så långt som möjligt. Och Återigen, lova ingenting ni inte kan hålla. Men det här är, är ett så viktigt sammanhang, tänker jag, för barn. Att kunna få möjlighet att, att utvecklas och få stöd och hjälp. För det finns så många barn som inte har fått det. och som inte har gjort, ingen som har gjort det begripligt för barnen. Och här är ju ni otroligt viktiga personer som kommer ut på plats och träffar de här barnen. För Oftast är det så att det är ett väldigt starkt vuxenfokus. Även ute i de akuta våldssituationerna. Att det, är full, det kan vara jättemycket bråk och så när polisen kommer på plats, tänker jag. Men det finns oftast barn där, barn som ligger gömda någonstans. Barn som är jätterädda. Och de måste få det stödet som de har rätt till, och den begriplighet det är väl någonting som är otroligt viktigt. Det här har faktiskt hänt. Att begripliggöra i situationen, det här har du varit med om. Men att också införa hopp hos barnen. Att här får ni stöd och hjälp. Det är otroligt viktigt. Och sammanfatta. Likadant här. Sammanfatta. Har jag uppfattat dig rätt? Har jag hört rätt? Och återigen upprepa vad som kommer att hända nu. Det här är ett citat från en liten kille som jag träffade under senare år när jag jobbade på Utväg. Och, och han var så otroligt tacksam för det. han hade fått det här stödet. Det var någon... Det var, faktiskt, det var en polis som hade pratat, pratat med honom. och Jag tror att det har blivit bättre. Det är fyra och ett halvt år sedan som jag träffade barnen, men jag tror att det har blivit bättre. Att man, man kanske ser barnen Lite mer och lite bättre idag än vad man gjorde för fyra år sedan. Men han sa till mig, hon såg mig, frågade hur jag modde. Det har ingen annan gjort förut. Jag blev någon som var viktig. En egen individ. För så här är det, hörni. Att barn har rätt att växa upp under trygga förhållanden. Barn har rätt att växa upp utan våld och övergrepp. Och Här är vi otroligt viktiga vuxna, professionella, som, som kan ge det här, den här möjligheten till barnen när det handlar om akuta våldsändelser i familjer med barn. Tack så mycket.